Det här är vår nya civilkompetens. Hon har en master i kriminologi och juridik. Bergman är minst sagt meriterad. Hon har nog läst mer än dubbelt så mycket som alla ni andra här tillsammans. Alex Rekt, det är inte alltid som konfrontation är bästa sättet att få information. Men vi vet ju bara han som... Jo, men man måste inte säga allt man vet. Det är nu det börjar. Nu ställer vi allt till rätta. Ett barn till är borta. Stockholm Requiem. Se eller stream nu på C-more.